Senare, övning 4, då tar jag över. Ola har gått igenom lite rak mage, ganska mycket i de tidigare. Jag tänkte visa lite sneda som är lika viktig. Många glömmer bort det. För att hålla upp bålen och även få en bra hållning liksom. Precis. Jag tänkte börja med en ganska... Vi kan väl säga redan nu att du kommer att visa lite mer avancerade övningar. Ja, de jag visar är ganska enkla och de är egentligen ganska svåra att göra fel på. Övningarna du ska visa är lite mer kanske, inte nytänkande, men lite mer krävande liksom. Ja. Både koordinationsmässigt och... Absolut, om man vill utmana ska man prova det. Och träffar man på någon av oss här i gymmet så är det bara att fråga. Precis. Om tips och sådär. Nu är det ju inte alla som kanske har tränat med någon jämt och den här övningen är bäst om man har en polare som kastar bollen till en. Men jag tänker visa att det finns en ny grej som jag har på spin som studsar bollen. Så tar jag en matta helt enkelt. Lägger mig sådär, lite långt ifrån. Så. Kan man antingen om man vill börja låsa benen. Sådär. Och kasta, då får jag anspänning hela vägen från höger sida över till vänster. Jag kommer vända på mig sen och köra åt andra hållet. Men jag kör den så, med benen i luften. Och när man kör med benen i luften är betydligt jobbigare antal. Yes! Och det är liksom då du tar emot bollen och bromsar liksom bollens kraft så får du en extrem anspänning i magen. Och även när du ska snurra iväg den så precis. Blir det tillryck. Men just träning med sida, mage och alla sådana saker är väl rätt viktigt att vara hyfsat genom varmen då, annars ja, är... absolut. Det är dumt att kasta iväg en sån här övning som första. Ja, precis. Utan givetvis vara varm i både i rygg och i mage. Liksom. Precis, precis. Så att, men den är bra. Sen när jag köpte den sidan så vände jag på mig. Så kör jag åt andra hållet. Precis. En helt okej, rolig övning på något sätt. En rolig övning, det är det absolut. Och man tränar ju även lite koordination. Lite utmaning för hela bollen. Alltså även förutom mage, det tar ju överallt annars. Det tar ju givetvis armar och allt. Men det blir ju aldrig den där grejen. Du sitter aldrig fast. Nej, precis. I maskin. Du får alltid lite... Du får alltid parera på något sätt. Ja, precis. Okay. Så att den där är väldigt bra. Okej, okay. Härligt. Då är vi här igen där Ola nyss körde benlyft i ett supersätt med skärtlyft. Ja, typ. Liggande benpendling på något sätt. Det här är väl ändå om man ska säga, man ska ta det ett snäpp till och köra som vi sa där inne att man aldrig får någon säker anspänning utan det blir lite, man får jobba för att hålla balans och så vidare. Men den övningen du ska utföra nu, han måste man ju säga är... Sjukt avancerad. Jag skulle aldrig vara i närheten och fixa den här till exempel. Ja, det tror jag. Jag tror många fixar, men det är mycket teknik. Ja, men... Den kallas toast to bar. Och den körs mycket som TTTTTT. Ja. Kanske när den CrossFit SM kommer den att vara med. Det innebär att man tar som en vanlig som att man ska göra en chins. Och sen när man rakar ben. Och liksom kastar... Om du fortsätter ska jag kolla profil lite. Det här är helt sjukt. Det är så sjukt mycket jobbigare än vad det ser ut att vara. Ja, man kunde gärna filma hur mycket det tar. Men det tar liksom hela vägen. Höftböjaren givetvis. Ja, den tar den mycket precis. På. Och första gången jag körde den kopplade bara in höftböjaren så då dog man där. Ja, precis. Det är grejen, den tar från höftböjare upp till liksom bröst. Mm. Och den tar sjukt mycket ned i magen. Och här också säga att gärna vara lite varm innan man utför en sån här övning också. Och vara ganska försiktig så att man inte tappar greppet om man liksom är med fötterna upp och ner. Kan man ju ödesdigra konsekvenser. Det är lätt hänt att man slår inte, så har man rymmar är ingen dum idé. Nej, för att... Skulle man tappa greppet liksom då man är med fötterna högst upp där, då är ju liksom 2 meter med huvudet rakt ner i backen. Så det kan ju vara en smart grej. Var försiktig, de som vill prova på absolut, det är absolut precis. Ingenting man ska göra om man inte kan. Nej, man börjar ju kanske inte där, men det är nog att sikta på. Ja, nej man. The blue room. The posing room. The posing room, som de här freaksen som kommer där brukar stå och posera här inne. Med bra ljus. Jag brukar köra en övning här nu som jag kör på de sista
månaderna. Fick inspiration, norska skidlandslaget kör mycket med de här, vad heter det, T-Rex va? Ja, tror jag sånt. De går sina väldigt mycket statiska övningar. Ja. Mycket för bålen. Och då har den här en favorit. Där har lyckats bli fötterna. Så, någonstans under höjden. Jag gick ner och så gjorde jag en typ av armhävning och där kommer det där med en, den givetvis tar det som en armhävning på både bröst och armar och nu tar framförallt på mage, vilket är svårt kanske att se. Jag förstår. Försök att vara rak i ryggen. Precis. Gå ner. Komma upp. Och liksom det man ska säga kanske om vissa av övningarna du utför, att man kanske liksom kan genomföra övningarna jag visat några sätt och så sen kanske man får satsa. Första gången kanske man gör 2-3 set, 2-3 repetitioner bara på, ja, övningarna du visar. Absolut. Men det är en rätt kul grej att sträva mot, för istället för att göra 55 sit-ups en gång och 60 nästa gång, så kanske man kan göra 3 repetitioner på en avancerad magövning på måndag och så på fredag kanske man kan göra 4. Precis, och mage ska man aldrig glömma. Det är väl en av få muskelgrupper man kan ha med i stort sett varje pass. Precis. Utan att det gör någonting. Fast man ska ju givetvis gå utifrån sig själv. Men absolut. Absolut. Och så, man ska inte vara rädd för att träna magen tungt. Det är liksom som vilken muskel som helst. Det är tung magträning bygger bra magmuskulatur. Det är tv-shop-reklamen om flera tusen repetitioner. Det är bara jävla drabbel. Ja. Så är det. Absolut, jag kör sällan med över 10 repetitioner. Nej, precis. Alltså, väldigt sällan. Får vi säga Epson. Får vi säga. Ja, det syns ju. Det där är alldeles för många reps. Ja, precis. On, on. Glest. Ja, men nej. Men nej, man kan ju, man byter det superstick kanske. Men nej. Någonting. Ja, sista när jag ska visa för att inte köra till allt för mycket är en, så att säga, den enda kända övningen på stort. Man ser aldrig någon som kör den. Väldigt få. Ja, den är tagen från, är det Rocky? 4. Rocky 4. Ryssträningen, han är i Ryssland och ska köra mot Ivan Drago. Så är det ett klipp där han kör rakt på en planka som den här. Så det här är nog den värsta magövningen man kan hitta. Det finns inte något värre. Jag ska tro det. Man ligger spikrakt, håller händerna på. Raka ben. Spikraka. Upp så. Precis. Och så liksom jobbar man nästan som en fällkniv. Bara rakt upp. Trycket på skulderna. Precis. Den där är så sjukt jobbig. Och som vi kan se på Davids färg i ansiktet så är han väldigt plågad. Alltså jag fixar aldrig mer än 3-4 som det där. Det var min. Men den där är. Den där. De som känner för att. De som vill gå all the way out on the stomach training. Ja. Eller ja. Abs training. Så är liksom. Det här är top of the line. Ja. Om man verkligen vill. Så är det. Sen okej, okay, man kanske börjar med ett halvkast utförande, men i långa loppet så kanske man till slut kan hålla en riktigt bra form, ja, på övningen. Ja. Man ska inte vara rädd att prova ändå, men man får ju se till att spänna hela kroppen så man inte tappar ryggen. Ja. Då kan ju liksom koterna längst ner släppa i stort. Ja, det är väl som sagt, det finns väl många varianter av den där. Det går väl att. Absolut. Det går väl att fuska till och köra så. Bromsa hela vägen. Ja visst, absolut. Det kan väl kanske vara en bra grej att börja på att köra negativt. Upp med rumpan lite grann. Exakt. Bromsa ner. Exakt. Det är grejen att största belastningen blir ju bottenlägen. Ja visst. Igen. Ja precis. Ja, men vi får tacka David för 4 avancerade magövningar. Ja. Och vi får hoppas att. Hoppas att någon vill prova någon gång någonting. Absolut, absolut. Medan vi fejdar ut med. Look at those fucking freaks.